Prenumerera nu, tack. Så är det, de har slutat jobbet, ska röra mig mot nationalarenan och se AIK möta Göteborg. Ångestmötet som vi också kallar det, för att ja, det här blir jobbigt när vi kör. Jävla dåre alltså. Tjena farfar. Nej men tjena. Yeah.
med boys, kom med boys. Det är bra. Nej! Det är så jävla farligt varenda gång på fastlandet. Push! Kör då! Våga! Chansmässigt så kanske det ska stå 3-0. Alltså, jag tycker de har ett bra läge där vid målet, absolut, som de förvaltar. De har ett läge i början också efter vår första minuter, bra press. Där Gustav Svensson passar in istället för att bara skjuta, vilket han borde göra i det läget. Annars så kommer vi ut jävligt starka i den här matchen. Får en hörna, typ att ställa sig på. Flertal skott utanför straffområdet som målvakten gör i sina ruggiga räddningar, speciellt sist där på Selina. Så chansmässigt så ska vi ju leda, och matchmässigt också, vi har varit bättre helt klart. Men Göteborg följer sin matchplan och det har väl fungerat. De är väl hyfsat nöjda med 1-1 i paus, ska jag tänka mig, och kan väl fortsätta på det spåret. Men får vi in bollarna bara så har vi det här enkelt. Men det, jag vet inte, det kan bli en till kontring från ingenstans när vi trycker på och sen så återta omledningen. Men fortsätter vi så här så ska vi inte kunna förlora i alla fall. Ja, vad tror du farfar? Andra halvlek? Nej, men jag vidhåller 2-1 till AIK. Och Faraj har gjort det där målet som jag sa var. Nu är det Pita som ska avgöra då. Han avgör. Ja, det är närmast här. Det blir bra. Vi får se det i krysset. Ja. Tror vi vinner med 3-1. 2-0, sa du först. Det blir skönt. Ja, jag sa 3-1 också förra matchen. Så det behöver inte vi säga ganska högt här. Fan, vad bra. Där ja!
Nej, vad dåligt. Jävla sopbox. Norrköping till hans laget kör. Han lägger... Han slutar nu! Vilken match han gör. Bäst i Göteborg. Yeah.
bästa man har sett sen... Åh, herrejävlar! Ja, vad har du att säga, farsan? Nej, men det här kan vända allting i år. Jag tror att det blir femte plats. Ja, det är bra. Ja. Det är jävlar! Varför? Varför? Okej. Okay. Vi gjorde lite byten idag också, Berg. Ja, det är viktigt. Det är viktigt att ta. Se grabbarna kommer in. Nu drar vi härifrån. 5-2 vinst. Tacka för mig. Samma den fucka! Klart slut.